Nu står jag här i bokmässan och ska gå in. Som finns i alla fall. Jag vill hitta mig. Där så står det Sven Nordqvist. Det är han som har gjort Pettson och Findus. Han var där på bokmässan och signerade. Det andra sen har jag en hel påse här med saker från bokmässan. Då vi ser först jag får upp här i påsen är en Mumin-påse. I den här lilla påsen så köpte jag 4 stycken Alfons Åberg glasunderlägg. Tyckte de var så söta. Detta var gratis. Fick KP. Man fick med en sån här KP-tidning. En annan liten tidning. En penna. Sen fick man faktiskt med en liten bok. Den här boken hade jag tänkt att jag och min pojkvän kan ge Jakobs gudson. Som julklapp eller något.
Ja. Sedan var jag på något ställe på bokmässan. Så köpte jag först den här Lasse-Maja-boken. Fängelsemysteriet. Sedan köpte jag Clara Henrys. Ja, jag har en så. Hon är också youtubare och jag tänkte att hon... Varför inte liksom? Det är kul att ha liksom. Ja. Men det blev väl kul att läsa den sen. Sen tog jag en liten tidning här från... När jag köpte Lasse med boken. Sen får jag ett litet fint Muminkort. Bokmärke. Där det står orka plugga. Sedan så tog jag lite gratis saker. Muminklubba. Som jag tog på samma ställe där jag tog när Mumin tygpåsen. Så det är ett hjärta där. En klubba. Sedan fick jag en tablettask. Jag har inte öppnat den ännu. Där det står Tova på. Sedan så tog jag sån här. En liten pins-sak. Och sedan tog jag... Vad är det? Pelle Svanslös. Sedan, det allra sista i påsen. Är denna fina Tintin-påsen. Det jag köpte i Tintin-delen på bokmässan. Det var två sudd. Första jag köpte var ett rosa sudd med lilla hunden Milo på. Och så på baksidan är det lite hundsaker. Sedan det andra suddet. Orange sudd. Var med Captain Haddock och Tintin. Ja hörni, det var allt jag fick med mig från bokmässan. Ja, men jag är ändå nöjd med det jag fick med mig från bokmässan. Så vi ses i nästa video så får ni ha det så bra så länge. Hej då!